tiden, ni ser, alltså hela tiden variera. Och jag tjatar om det till er. Men det är så himla viktigt när ni är hemma och rider på era hästar. Kom in med bakdelen för mycket före. Så, att ni hela tiden när ni är hemma och rider, när lek med era hästar, kolla på era hästar. Känn igen era hästar. Nej. Vad vill de? Jag menar, här är hon nästan lite före mig. Kan jag rida lite mer framåt? Så. Kan jag rida lite mer framåt? Ja. Och kan jag rida lite mer tillbaka?